Hej och välkomna sammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på tech och mjukvara. Med mig har jag Hesse Mocka, IR och väldigt aktiv styrelseledamot i GIG, Gaming Innovation Group. Välkommen. Tack så mycket. Tack. Trevligt. Och GIG är ju då en koncern inom iGaming med två affärsområden. Och jag tänkte vi bara kan börja och berätta vad de här två affärsområdena är. Yes. Vilka de är. Så vi har ju två affärsområden. Ena är då vår sportbok och vår plattformssystem som vi kallar för Player Account Management. Och de två tillsammans har vi fått cirka 35 licenser på worldwide. I och med att hela världen regleras så är det väldigt viktigt att få dessa licenser. Det är väldigt komplex business. Du får sköta allt från CRM till KYC, till anti-money laundering, till bonussystem. Så att vi har ju investerat enormt mycket sista 3-4 åren på att få en så skalbar plattform och sportbok som möjligt. Vi köpte ett stort bolag förra året som heter Sport & Co, som är mest fokuserad på södra Europa och Latinamerika. Och Latinamerika har ju då varit en tillväxtmotor sista, ska vi säga, 18-24 månaderna, och det ser ut att fortsätta. Och vår andra vertikal är ju då en affiliation business som vi kallar för GIG Media, där vi mer eller mindre slussar trafik till operatörer i diverse marknader, där vi antingen får betalt genom en engångsbetalning som kallas CPA, eller så som vi gillar att göra affärer oftast, 95% av våra kontrakt är på något sätt en revenue share component, där vi får livslångt procentuellt på vad operatören tjänar på just den kunden vi skickar i trafik. Så att två olika businessar har gjort det bra fram tills nu, och ser man några synergier mellan de här två områdena? Det finns ju lite synergier, absolut. Vi kan få lite data på hur Latinamerika växer från Sport & Co och hur södra Europa växer, hur norra Europa med våra kunder som vi har på plattformssidan och sportboksidan. Men det är två vitt skilda bolag. Mediedelen är väldigt mycket snabbare och det sker mycket mer förändringar i den businessen, medan plattform- och sportboksbiten är väldigt mer 90-gritty, det är väldigt mycket licenser, det tar lång tid att få en kund att gå live. Det är väldigt mycket mer komplex. Däremot är det väldigt mycket mer sticky business. När du väl har signat kund så har du väldigt lite churn, medan det går mycket snabbare i affiliate-delen. Så att både ja och nej. Vi har ju varit tillsammans nu under många år. Vi hade även fler vertikaler innan, men när vår vd Richard Brown tog över 2020 så beslöt vi oss för att bli en renodlad B2B-aktör. Och just idag har vi plattform, sportbok och mediedelen som idag faktiskt är separerade business units, men vi rapporterar som ett bolag. Bra, jag tänkte göra så att vi delar upp det. Vi börjar prata lite om plattformen och sen pratar vi lite om mediedelen för att hålla lite struktur. Och yes, sir. Om vi börjar med plattformen då. Vad skulle du säga är er största styrka kontra de konkurrenter som ni möter i upphandlingar på PAM då, och plattformslösningar? Ja. Så vår största styrka skulle jag säga är faktiskt att vi har licenser i så många marknader. Vi har fokuserat att få vår plattform bli compliance i dessa marknader, och det kostar väldigt mycket pengar, tar väldigt lång tid, men det kräver även att plattformen är byggd på ett sätt så den är modulär. Så att när du går in till tyska marknaden eller holländska marknaden, eller i det här fallet schweiziska marknaden som vi ska gå in i Q1 2024, så när du har byggt väldigt många olika moduler, så om schweiziska marknaden kräver att skattesatsen på sportsbetting ska vara en annan skattesats än den tyska, så kan du ändra det relativt snabbt och enkelt. Och den är väldigt modern. Vi har en lite annorlunda affärs... Vi tänker lite annorlunda när det gäller vilka typer av kontrakt vi vill ha. Vi vill hellre ha kvantitet där vi har flera stycken på en marknad, medan kanske vår största konkurrent Playtech vill gå in med en och skapa ett partnerskap med dem. Jag ser inte att något fel görs. Båda är jättebra, men vi har valt en approachen där vi attackerar
I Ontario till exempel har vi 6 kunder live nu. Förhoppningsvis inom ett par månader till kanske vi har fler kunder som signar och vill gå live där. Så att vi har använt en liten annan approach till hur vi vill, ta kunder. Men för vår del är vi har... I min värld har vi det bästa datacentret, Gigdata. Vi har fler licenser. Vi har en sportboksagnostisk plattform där vi har inte bara vår ena sportbok. Vi har även Betsson sportsbok. Vi har även Altenar och sen har vi adderat på Kambi ska jag addera på också. Så att vi har flera olika alternativ och vi vill vara en open source plattformen där du kan pick and choose vilken studio du vill ha, vilken sportbok du vill ha, vilka marknader du vill gå in i och ja. Det är det som särskiljer oss från alla andra, skulle jag säga. Och det har ju varit en trend inom industrin. Man har pratat länge om att, att operatörerna, de säger att era kunder, vill ta mer in-house. Varför väljer operatörer att gå med en extern plattform som er? Det finns olika anledningar. Jag tycker rätta svaret är någonstans i mitten. Självklart är det bra att kunna ha sin egna roadmap där man kan bestämma. Vi vill gå in i Holland nästa kvartal. Vi vill gå in i Tyskland kvartal därpå. Det är lite svårare när det är en tredjehandpartslösning som när de anlitar oss. Men varför de anlitar oss är för att ett, vi har licenser. Du kapar tiden. Speed to market väldigt mycket. Två, skulle vilja säga att vår plattform är ofta starkare än deras innehållsplattform. Med tanke på att det enda vi gör är fokusera på vår plattform och gör den så modulär som möjligt, så snabb som möjligt och så efficient som möjligt. Det får ju de, anlitar de oss så kan de komma in på 35 marknader. De kan välja att vraka. De kan även bli våra samarbetspartner. De kan säga till oss att vi vill gärna att ni går in i Österrike. Då ser vi absolut inga problem. Så vi lyssnar väldigt mycket på våra kunder. Och sen så skulle jag säga att vi är nog ett billigare alternativ. Där du oftast betalar en RevShare-component. Beroende på hur många marknader du är med oss. Vi har ju flertalet stora kunder. Vi har William Hill, Betsson, Betway, Superbet Group. Som är med oss i flera olika marknader trots att de har en egen PAM och en egen sportbok in-house. Men beroende på hur kontraktet ser ut så tror jag oftast att vi är det billigare alternativet. Och kunden i sig som har en egen plattform kan fokusera på den marknaden och sin plattform med sin manskap istället för att splitta upp sin plattformsteam. Fokusera på Tyskland eller Holland eller vilken marknad det kan vara och tappa fokuset i Sverige för att lägga det i Holland och kanske blir ännu dyrare i slutändan. Med oss kommer de in, får en dedikerad team som bara fokuserar på just Holland. Och oftast så tror jag att det blir billigare också. Så att, jag tror väl att man ska ha en liten mix av båda två. Tycker Betsson gör det väldigt bra. För att nämna någon svensk peer. De har en egen tech in-house och väljer oss i väldigt många olika andra marknader och även en annan plattform i USA till exempel. Så att okay. Ja. Utmärkt. Och jag har pratat just nu mycket om marknader och ni är licensierade på väldigt många. Om du kan ta några exempel av de största samt hur ser konkurrensbilden ut bland era konkurrenter? Har de lika många marknader de är aktiva på? Som jag vet så vet jag ingen som har 35 licenser. De flesta har väl ett dussintal eller ett handfull. De jobbar oftast med... Många fokuserar nu bara på USA. Vi fokuserar på hela worldwide-marknaden. Ett exempel är liksom, när du väl har fått licens en gång. Portugal är en väldigt komplex marknad att få licens på. Det är allt från banksystemet, hur din plattform är uppbyggd. Vilka ägarna i bolaget. Du måste skicka in fingeravtryck. Till exempel för USA måste du liksom... Alla måste skicka in fingeravtryck. De stora ägarna måste göra thorough due diligence. Och allt det här tar så lång tid innan man lyckas få en licens. Och jag tror att det är just det som är vår styrka. Att vi har så mycket. Sen köpte vi ju Sporting Co som hade 11-12 licenser. Och det tog just till en ny nivå. Och därför kan vi... leverage på det nu när vi går in mot 2023, 2024, 2025. Okej, utmärkt.
Kan ni berätta lite om vilken typ av eller operatörskunder ni har? Är det stora globala aktörer eller mer lokala? Kan du berätta lite om vilka ni bearbetar? Perfekt. Vi har ju en mix av allting skulle jag säga. Vi har en liten gott och blandat på sig. Där vi har lokala aktörer som är land-based casino som har bra brand recognition, till exempel Aspers UK, väldigt stort brand. Andra största land-based casinokedjan i hela UK. Vi har Sky City som är monopol mer eller mindre i Nya Zeeland och även hotell nu i Australien. Det är en typ av kunder vi vill ha. Sen har vi Betsson som har ingen tech in-house men vill röra sig snabbt med oss till övriga marknader där vi har licenser, där de inte har några licenser. Betway i flertalet marknader som Frankrike, Portugal, Grekland kommer upp tror jag också. William Hill i Latvia. Så att vi har många sådana stora globala aktörer också. Sen har vi även local champions. Vi går live med en kund i USA som heter Crab Sports i Maryland, delstaten. Känt för sina krabbor tydligen, så det heter Crab Sports. Vi har argentinsk local champion som heter Bolt, B-Play. Så vi har även Kazumos brand i Sverige som heter Kazum, Pay and Play brand. Så vi letar oss efter local champions också. Sen finns det mirage av olika kunder. Men vi gillar att mixa ihop det, där vi inte är beroende av en kund som ska stå för väldigt många procent av våra intäkter. Så att vi vill ha liksom en liten spread. Men det är ju främst de här tre benen. Lokala mästare, land-based och globala som har en egen tech men vill jobba med oss i globala världen. Och kan du berätta lite? Kan man växa på då befintliga kunder som ni har signat? Och hur fungerar det? Ja, till exempel, pratar ju mycket om Betsson här, men de köpte vår B2C 2020. Nu har de valt att gå in i en ny marknad med oss efter de köpte upp oss, har de gått in i nya marknader med oss. Vi har Betway som har gått från bara Frankrike och Spanien till att gå nu live i Portugal. Så de kollar ju på vilka marknader har licenser i och vart kan vi växa mer. Superbet Group som är rumänskt ägt. Vi har fyra olika brands med dem på sex eller sju olika marknader. Och vi växer med dem. Nu vill de gå in live i Ontario med ett brand där. Jag tror de är live för den delen. Så att vi växer med våra kunder med våra licenser. Och ju fler licenser du har, ju lättare det blir det för oss. Maintenance mode för oss att slänga upp en kund i Ontario kostar väldigt lite nu kontra på vad det kostar oss att få licenser. Så vi vill skala i varje marknad vi har licenser i just nu. Och jag tror att licenssystemet kommer vara key moving forward. Vi tog den investeringen väldigt tidigt. 2019 började vi snacka om det med förra vdn och 2020 började Richard Brown. Och då insåg vi att det här är vägen vi kan gå. Även om det kostar oss de närmaste två åren eller tre åren så är det värt att ta den här investeringen och satsningen. Och nu är vi här och nu är vi redo att skala upp. Okej, utmärkt. Och en avslutande fråga på plattformsdelen, ja. Kanske också generellt på marknaden. Finns det någon specifik geografi som du tycker just nu är extra intressant? Latam. Latam hands down är superintressant. Skulle inte säga att, jag tycker Nordamerika också är väldigt intressant, men Latam för mig är... Nordamerika är en liten, så här, det är handfull aktörer, de oftast de är inte våra kunder än och jag skulle gärna vilja ha DraftKings som kund, men jag tycker Latam är en marknad som växer otroligt och det regleras, de har bra regleringar och ja, det växer. Senast man pratade om det är Brasilien, va? Brasilien kommer väl komma igång när som helst med licenssystemet. Sen vet man ju liksom inte, det har ju varit på tapeten närmast två år så byter de ju president nu och ja, men det sista jag hörde nu var att det är väldigt snart. Och det kan ju bli en enorm marknad för alla aktörer och speciellt nordeuropeiska spelbolag kan ju gynnas av det här. Jag tänkte vi går över nu till mediedelen och lite frågor. Och yes. Om bara kan beskriva mediedelen, är det några specifika geografier ni är stora på inom media? Historiskt var vi väldigt stora i Nordeuropa, det vill säga Tyskland, Sverige, Norge, Finland. Det är så allting börjar för oss. Och sen har vi bara spritt oss neråt.
Nordamerika, Latinamerika som också en tillväxtdriver. Vi börjar bli större och större nu i södra Europa och UK. Så att nu börjar bli en global aktör. Men i origin var, originellt var vi väldigt stora i norra Europa. Och senaste tre åren har vi diversifierat våra intäkter från både land, marknad, operatörer. Så att nu skulle jag säga att vi är ett globalt affiliatebolag. Utmärkt. Och ni gjorde strax före jul, om jag inte helt missminner mig, ett väldigt intressant förvärv. Kan du beskriva bolaget ni förvärvade? Ja. Och lite vad det har fått för påverkan och det har utvecklats sedan ni förvärvades? Yes. Vi köpte upp ett bolag som heter AskGamblers för 45 miljoner euro där vi betalade 3 installments. Det var non-core assets för våra, för ett annat börsbolag, och vi tänkte att det här passar vår portfolio som handen i handskan. Det är ett globalt brand som är trademarkat, som inte är så Google-dependent. Det är ett stort brand i sig. Vi tyckte väl att från långt håll såg vi väl att det kanske inte var alldeles optimalt skött. Och vi hade våra tricks och vi hade en bra roadmap för hur vi ska vända den här asseten. Vi tog över asseten 1 februari och 6 veckor in har vi implementerat det vi har kunnat implementera ut i den takten vi kan. Vi jobbar väldigt snabbt, men vi har börjat skrapa på ytan och vi ser att vi har fått bukt med väldigt mycket av deras problem och lyckas nu snurra upp både trafiken och new register customers och FDIs. Och so far so good. Vi är väldigt nöjda med asseten. Det är väldigt kompetenta människor som har jobbat där. Nu, de behöver bara lite vägledning om vilka typer av offerings man ska ha, vilka marknader vi ska fokusera starkare på, vissa keywords, vilka erbjudanden vi ska ha till vissa keywords i vilka marknader. Och det är där vi har varit. Vi är ju starka, skulle jag vilja säga, och därför känner vi att den här dealen för oss var... jag tror inte... Det är det bästa vi kunde köpa, och jag är otroligt glad över att vi fick den här asseten. Något som också var väldigt intressant, ni köpte den då, ni betalade dels en summa upfront och sen är det en tilläggsköpeskillning. Ja. Och om man räknar så är det faktiskt så att tilläggsköpeskillningen, den finansieras väl i princip sig själv av bolaget. Förhoppningsvis lite pengar kvar i våra fickor efteråt. annars blir jag missnöjd. Bra, och sen en annan stor, väldigt intressant aspekt som ni annonserade nu innan jul, det är att ni har skrivit ett samarbetsavtal med News Corp. Om du bara kan beskriva News Corp lite snabbt och sen går vi ta lite följdfrågor kring det. Det har faktiskt gått lite under radarn, känner jag, och det är ju Act of Rupert Murdoch som jag tror är största mediehuset i världen. Citera mig inte, jag har inte koll på 100%, men det är väl en av de stora, och de har väl försökt göra det här in-house i många år, och det kom fram till tack vare en tjej som heter Tatiana som är head of partnership på Gig Media. Hon har nog ringt många samtal och haft många dyra telefonräkningar, och hon har nött ner News Corp under många månader, och till slut signade vi dealen. Tanken var väl att vi skulle gå live tidigare, men det är ett stort bolag och väldigt komplex med compliance och vad vi får göra och inte göra. Så vi kom live i slutet av fotbolls-VM, det vill säga början av december. Och sen dess har vi inte tittat bakåt. Det har bara... Vi annonserar också att vi går live i... Kontraktet börjar med bara UK, och en månad senare så gjorde vi en contract extension med Irland och USA, och vi är live i båda de två marknaderna idag tillsammans med News Corp och deras Talk Sports to the Sun. Så väldigt intressant, väldigt annorlunda för oss. Det är vår första globala partnerskapsdeal, och förhoppningsvis så vill ju de då att vi ska fortsätta med dem worldwide, och det har varit väldigt lyckosamt so far. Förvånansvärt lyckosamt. Eftersom vi aldrig haft någon data på hur det här fungerar innan, och vilken kraft den här tidningsmediehuset har med både internet och Google och vart den rankar och vilka sökord som kan ranka högt. Så att
Väldigt, väldigt, väldigt intressant, som jag tycker har fallit under radarn. Jag hoppas att vi pratar mer om det i Q1. Så att... och bara för att förstå vad det handlar om. Det är alltså då, det här bolaget News Corp, de är medieägare, äger bland The Sun, en av Storbritanniens största tidningar. Förmodligen ett antal stora tidningar i då USA och på Irland. Och det handlar om är egentligen då att dela de här tidningarna dedikerat till sport och spel. Yes. Hjälper ni dem att utforma? Yes. Och vi tar fram partnerskapsdeals och hela affiliate-länksystemet och hur man... vi sköter allt för dem och de bistår med sin kraft. Och det är jättelönsamt för båda två. Bra. Tänkte vi ska avsluta nu och blicka lite framåt. Kan prata lite om era finansiella mål först och ni har utvecklats mot dem. Ja. Om jag inte missminner mig så är det 50% EBITDA-mål 2024, någon gång under 2024. Och att vi ska växa cirka 20% year over year. Och jag tycker att vi ska fortsätta ha de målen. Speciellt nu när vi köpte Ask Gamblers också, som är väldigt hög marginal business. Då är det ett SEO-bolag som inte kräver så mycket kostnader. Förhoppningsvis har vi även kostsynergier där vi inte behöver ha 93 personer. Som Ask Gamblers hade. Så att, nej, men tycker de här, det är bra mål och bra targets vi har. Och bara fortsätta jobba vidare så som vi gjort de sista 3 åren. Jobbar vi ytterligare 3 år till. Så att, bra targets, bra mål och ska försöka alltid överträffa dem. Okej, och slutligen. Någonting som ni skrev om era Q4 som är väldigt intressant nyhet. Ja. Kan du beskriva det strategiska alternativ ni utvärderar för bolaget ja. Just nu? Det vi känner nu med båda bolagen är sammankopplade, det vill säga media och plattform sportbok. Det finns en del central costs funktioner som vi känner det är onödig body fat. Det kan vi ta bort. Sen så känner vi också att sum of the part-värderingen. Det är väldigt svårt för analytiker och investorer att förstå vart kommer pengarna inifrån. Hur ser det ut? Vi känner bara någonstans att båda bolagen är så pass mogna nu där vi kan stå på egna ben och ha 100% fokus på både plattform och 100% fokus på media. Och vi har ju faktiskt 2 börsplatser. Så vi känner att timingen är nu. Vi kan skapa 2 väldigt starka bolag på egna ben. Och det är 2 olika multipla på bolagen. Där både SaaS-business har en annan multipel och media-business har en annan multipel. Och bara... ja, bara lyssnat på aktionärerna och analytikerna de sista 3 åren när de tycker det är lite för komplicerat och förstår hur bolaget fungerar. Och i och med att bolagen båda 2 är redan separerade när det gäller businessen, det är självklart finns det lite ties där uppe, men det är det vi håller på att jobba med under det här årets gång med licenser och ja, vem ska ha vad och HR och CFO och det ena och det andra. Men det jobbar vi under årets gång. Och vi känner att tajmingen är nu. Det har tasslats om det väldigt länge. Och det är bättre att vi går ut med firm statement att det här är vad vi vill göra. Och det blir, vi ser redan nu att många människor nu vill ta plats i vardera del. Och man känner redan nu att fokuset bara, wow. Okej, nu vet vi att vi kommer ett plattformsbolag och mediateamet vet att nu blir vi ett mediebolag. Vi sköter vår själv, bolaget själv, de sköter bolaget själv. Och nu kör vi. Så att vi har redan sett nu att det är en enorm boost för båda teamsen. Självklart är det några däremellan som kanske tycker det är lite tråkigt som hade kanske någon roll i båda bolagen. Men that's the nature of the game och vi kände att det var dags och bolaget tyckte det var dags. Och aktieägarna tyckte det var dags. Okej, utmärkt. Hessin, tack för att du tog tid att komma hit till Ekmans Bank. Ja. Och tack alla som har lyssnat både här i rummet och online. Tack.